Okej, fåglarna sjunger och det är sommar. Sommar och sol. Nu börjar man fastna i sina jobbarkläder igen. Alltså, jag som, är det det jag som betyder... jobbar i jobbarkläder. Är det sommar för dig? Ja, det är sommar för mig. När man klibbar fast börjar... i jobbarbyxorna. Han har varit med på en jävligt bra skiva. Ja, två, tre. Två, tre stycken, men en jävligt bra. Ja. En episk. En episk. Precis. Countdown to nej. Megadeths bästa skiva genom tiderna. Överlägset. En ska bort här i diskussionen. Det hör jag direkt. Nej, men det är väl den skivan du pratar om är den som får summera just nu. Läget. Countdown to Extinction. Exakt. Nej. Rust in Peace. Eller vad? Ja, Nick Rust in Mensa. Peace. Ja, det är passande. Rasta i frid. Ja, ja verkligen. Mm. Ja, nej, han dog. Han var 51 år gammal, så han är inte så jävla gammal. Nej, vad dog han då? Han dog på typ... Han dog ju på scen, var det inte så? På scen också. Så det är fan rock'n'roll död. Det är ju rock'n'roll död om någonting alltså. Frågan är ju bara om han var intoxikerad eller om var han helt nykter. Alltså det känns ju suspekt att dö vid 51 års ålder. Även om man har lite puls i mitt i ett trumsol eller någonting. Ja, alltså nu borde hjärtat fungera vid 51 för att kunna spela rock'n'roll. Ja. Man anar att det kan vara några substanser inblandat. Men om man får hjärtattack, är det liksom mer troligt att man får det när man anstränger sig? Ja, jo, det är det väl. Klassiska, det är väl klassiska att man får hjärtinfarkt när man håller på ligga. Ja, precis. Ja. Den här Nick Mensa då, som var trummis i Megadeth, var med på bara tre skivor. Ja, Rust in Peace var väl inte deras första. Ja. Countdown och Euthanasia. De gjorde det inte deras första. Nej, så att han var inte med från starten så att säga. Nej, Rust in Peace. De gjorde väl, det är väl fyra skivor för Rust in Peace tror jag. Mm. Eller om det är tre. Okej. Okay. Ja. Så han är inte original. Nej. Men Megadeth, undrar hur många som har spelat i Megadeth genom åren? Det var jävligt många. Det har varit 15 plus medlemmar i alla fall. Ja. Mm. Okej. Okay. Över 15 stycken. Hur många har dött? Det är frågan. Är det bara en? Alldeles för få. Alldeles för få. Ja. Ja, men ska vi utringa en liten skål till Nick Mensa? Ja, det tycker jag. Yeah. Nick Mensa. Tack för ett gott arbete. Vad var det ni skålade i för någonting? Jag skålade i en Guinness Dublin. Oh! Ja, var det där som du specialbeställde? Yes. Och det är något som det heter The Brewers Project. Och jag minns som att det var gamla recept. Den här är 1759 står det. Eller 1796. Brewers Source 1796. Så receptet är väl från 1796 skulle jag gissa. Och sen hade de en annan också. Som jag kanske dricker på nästa podd. Jag tänker att en ölrecept från 1700-talet skulle spontant vara jävligt äckligt. Om de har original som det verkligen gjordes då. Tänk att då hade folk ingen stil och smak. Ja, jag tror inte äckligt, men jag tror att det är en helt annan smak än vad det är i dagens öl. Tror jag. Ja, alltså den här är väl inte så... Och så tror jag även 1796 kan vara året då Guinness grundades. Ja. Det känns som att det är lite... Om det smakar som en modern öl så känns det att det är lite fake. Att receptet skulle vara där. Det står 1759 också. Så det står två årtal. Den är inspirerad by an archival recipe from our brewer's diaries dating back to 1796. Mm-hmm. Master then, perfected now.
Fewer hops are used and the maturation process is shorter, resulting in a malt caramel finish that's easy and satisfying drinking, whichever century you're in. Hihi. Mm-hmm. Ja. Så att de har tagit ett gammalt recept och så har de gjort om det. Precis. Inspired by, det kan ju betyda vad som helst. Ja, okay. Mm. Vi använder malt som gäst. Inspired. Ja, ja. Men ändå, nej, men hur smakar den då? Den är god. Den är god. Den är god. Men ja, inspired by, visst är det så. Det är inte så att man känner vingslagen. Historiens vingslag när man dricker den här. Nej. Du känner inte de irländska båtarna som byggdes och segade ut i Atlanten? Nej, inte riktigt. Du tänker att du har en, efter en dags hårt kroppsarbete, 14 timmar på fältet, då sätter du ner och tar en sån där öl. Ja, ja, det skulle känns det som, känns det som en närande dryck? Det är ja, det. Ja. Det gör det verkligen. Alltså, ja. Den är ju... Det skulle vara roligt att testa mot en vanlig Guinness och jämföra. Mm. Men den känns inte så porteraktig. Den känns ju mer stouty. Mm. Faktiskt. Och den är ju inte så här... Den är ju åt Guinness-hållet. Alltså, inte så kompakt. Nej, ganska lätt. Utan den... Ja, exakt. Ja. Två tummar upp. Mm. Jag dricker speciellt här idag som beskrivs som ett smakrikt, ljust helmaltsöl bryggt med hantverksmässig tradition. Jag har vunnit guld på diverse mässor. Den heter... Är det Mariestad? Nej, Stockholm festivalöl. Oh, ännu bättre. Nu är det högklass. Jag hörde att det var något väldigt traditionellt på texten där. Direkt är så här under guld, då vet man vad det är. Ja, exakt. Ja, det här är ju en klassiker. Nej, grejen är det att jag är så jäkla förkyld. Jag känner inte smaken av någonting nu för tiden. Så jag tänkte det var dumt att slösa bort några av mina fina öl som jag har i kylen. Ja, cool. Så att det fick bli en två veckor sedan. Burklager. Ja. Det dock är lite konstigt att du har en sån där hemma. Ja, men det var inte jag. Det var någon annan som hade fest där. Och ja, det var inte jag. Det var en kompis. Det var jag. Jag bara gömte något en kompis. Jag lovar. Jag har inte köpt den. Men då sa du, var du också förkyld nyss, Joel? Ja, men jag var förkyld för ett par veckor sedan. Och det var just inför en helg då vi skulle ha en sån här superölprovning som vi har sett fram emot väldigt länge. Som Nicke, och dyr är den. Som Nicke skulle ha varit med på om han hade kunnat. Mm. Men det var typ en dag innan den provningen som jag fick tillbaka smaksinnet. Och då hade jag haft det borta i över en vecka. Så att jag var lite nervös. Ja, jag tänker att ditt jobb måste ju vara helt katastrofalt om du är sjuk. Ja, du vet, när vi tappar ju också, då tar man alltid första flaskan liksom som kommer ut. Och så häller man upp den och så får alla smaka. Bara så att man ser att det är okej. Alltså att det smakar som det ska. Mm. Och när de skickar runt, jag fick när muggen liksom smakade så här, jag bara, ja, det smakar bäst och en aning sött. Det är vad jag kan säga. Exakt, det var det precis. Det enda jag kunde säga var att det smakar inte dåligt. Man känner bara grundsmaken. Det ja, exakt. Ingenting annat. Jag har en liten så här hemlig öl egentligen. Jag ryckte bara någonting i kylen som jag tvungen att dricka upp. Jag har en prototyp till en kommande öl faktiskt. Okej. Mm. I flaskan här. Jag vet inte vad jag ska säga om den. Men vad heter den? Våra tittare kan inte se flaskan. Nej, precis. Ja, det här är en fake-etikett. Våra tittare? Våra lyssnare? Det är en fake-etikett med en björn på. Det är ingen som kommer att finnas på riktigt sen. Men den arbetsnamnet i alla fall är Backens Bitter. Ja, så är det den här omtalade. Den omtalade. Ja, det är ju en öl som vi kommer att släppa på, vad blir det, 131 bolag till, lagom till hösten, i september. Får den underkänt? Ja, det är mitt eget recept. Det är roligt om det är så. På en av,
mitt eget recept på en av mina favoritöltyper, så att det vore ytterst korkat av mig att underkänna den. Och ytterst konstigt också. Men nej, men det, den är riktigt så här, man säger, den är både lättdrucken och väldigt maltig och har ju givetvis lite beska och arom också från den trevliga engelska humlen. Så att det är bara en liten tease till när den släpps, för det, då ska vi ha... Ja, då måste ni också prova den. Då kör vi en det avsnittet när den släpps på systemet, så kör vi en premiärdrickning. Ja, vi får nog köra en kanske på tema bitter. Så kör vi mycket om Dave Mustaine och Lars Ulrich och Napster och bitterhet. Nick Mensa, han försvann från världen. Radiohead, de försvann från internet. What's up med det? Jag tror det, hela deras hemsida försvann och alla Twitterinlägg försvann och bla bla bla. Och så var det var väl något för att de skulle släppa en ny skiva. Det är ett bra sätt att inte försäga sig någonting i alla fall. Om man känner att man har lite svårt att hålla sig där. Och så här, logga ut från Twitter på telefonen så har de inte skrivit något i filmen. Grabbar, ska vi skriva något av skivan? Vi skriver att den är bra. Nej! Nej, typiskt. Den är rolig. Tror de bara att vi ljug? Jaha. Nej, men kan det inte vara så här att de försöker hypa sig själva ganska hårt? Ja, men... genom att inte avslöja någonting. Det ska vara tyst. Ja. Och så blir det liksom en publicity stunt. Ja, det är liksom anti, du vet, alla ska, man ska synas och höras mer och mer och ha 17 olika sociala medier och så vidare. Och så gör man liksom tvärtom förstås. Ja, det är fullmässigt. Ja. Det kändes, men det är lite roligt ändå, för, men jag tänker att det är lite jobbigt. För om de, tydligen så har ju liksom de tagit bort allt. Alla gamla posts som de har gjort också från Facebook och Twitter. Och inklusive sina privata. I alla fall Tom York. Så att det, måste, det känns lite jobbigt. Så bara, okej, allt är borta. Alla bilder är verkligen. Alltså du kan ju göra en typ en sån här, om Joel ska göra en fanpage. Ja, exakt. Som att han är en världens kändaste bryggare, så gör han en sida. Ja, jag har ju inte fått tillgång till Joels privata Facebook än, utan jag är ju bara kompis med hans fanpage. Just det. Ja. Därför blir jag hoppas att snart. Vad skriver på sin fanpage? Jag är inte ens kompis med hans fanpage. Vad skriver han? Nej, men det är en jävla massa snack, ja. Om hans bitter. Ja, ah, okej. Okay. Att det är så jävla bra. Oj, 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 det här är det bästa. Ja, så en massa bulvaner som har gjort. Jag börjar bli lite bitter när jag läser. Jag har en massa bulvaner som går in och skriver bra grejer om det också. Så att det bara är det som ska synas. Ja, nästan det jag misstänkte. Ja. Men du, får tala om det, bitter. Finns det någon öl som har köpt upp jag inte bitter? Det tror jag. Nej, jag faktiskt funderar mycket på den. Men det är som motsägelsefullt. Har han copyright på det? Vad heter han? Björn Gustafsson. Nej, det vet han. Robert Gustafsson. Nej, men han snodde ju från Tony Rickardsson, så han måste ha köpt det av han i så fall, om man får använda det. Vad har köpt? Han gjorde en parodi på... Jo, men... Har Tony Rickardsson någonsin sagt det? Det är inte bara det är Gustafsson som hittar på det. Jaha, är det kanske bara något han har... Det känns ju mycket troligt att han kan bara hitta på just den... Att det varit som en slogan för hans drift med han på något sätt. Ja, precis. Den karaktär. Jag är inte bitter. Ja. Men Joel, skynda dig, gör en till bitter och så döper den till det. Men då måste jag göra en annan. Eller i och för sig. Ja, precis. Vi har gjort en, det är roligt att vi har gjort en annan som är en mild, som är typ bitterns lillebror, som inte är bitter. Så att det ska ju vara den. Det är perfekt. Ta det namnet. Vissa bryggerier kör ju på de här fyndigheterna. Bland annat Norrlands konkurrenter Nausta. Ja, men de flesta mikrobryggerier gör ju det. Alltså det bästa man skulle kunna göra, det är ju att sätta på vita etiketter och radera sin Facebook-sida egentligen. Ja, exakt.
Axl Rose har ju hoppat in för som sångare i AC/DC. Han har ju bröt i benen också, den jäveln. Jaså. Så han gjorde en Foo Fight. En ja, roll. Exakt. Ja, men jag tror att han bröt den när han körde sin permobil eller någonting. För att det var inte på scenen han bröt benen, men han sitter upp i sin där, han, de byggde så någon sorts rock'n'roll-stol, så han sitter den. Och så han kan gå omkring som en gammal gubbe som han är. Mm-hmm. Men han sitter i sin stol också. Och jag har ju tjuvkikat på en live-grej där de kör. Och om du tänker AC/DC-sångaren, hur han låter. Och Axl Rose, alltså det är inte långt. Nej, verkligen. Men jag tänkte också på det där sången med Cliff där, att det var verkligen så här. Ja, jag skulle inte ens reagera om det inte stod för att det var liksom, att det stod att det var Axl Rose. No. Då hade jag sagt, ja, nej, det är en gnällig sångare, så det är en bra sång. Exakt. Men har du sett, hade du sett ett klipp eller var det flera? Alltså flera exempel ja, på jag har sett ett klipp. Ja. Det här var ju, jag fick för mig att han bara hade hoppat in på ett gig liksom och nej, det var gjorde gäst. Det är en hel turnering. Turnering. En hel turnering. Förbannat. Oh, Guinness Dublin Porter, you bastard. Försök inte trilla på den nu. Ja, precis. Turnering. Hur stark är den här? Åh, jävlar. Bara 3,8. Jag kan inte trilla på den. Hur kan en porter ha 3,8? Nej, men jag har också sett ett klipp. Jag tyckte... Ja. Ja, hade jag inte sett att det var han så hade jag nog kanske inte reagerat så mycket. Han har, som du säger, han har ju väldigt lik röst, men däremot så... Jag vet inte, jag tyckte han såg ut som en robot på scenen. Men det kanske är för att han kör per mobil eller bryter benet. Ja, han ser även ut som en robot på Instagram, så att det är alltid som. Ja, fast han ser ut som en gammal tant på de bilder som vi tidigare har tittat på. Ja, man var ju så stiff när han hade den här fanet bredvid. Ja. Och det var ju som en robot. Men jag tyckte han sjöng ändå bättre än vad jag trodde. Ja, faktiskt, jag också. Jag blev lite överraskad. Mm. Jag tar emot dig, känner jag. Ja. Men även gamla tanter kan leverera. It ain't over until the fat lady Axl Rose sings. Exakt. Barack, ja, han får vi njuta av så länge vi har chansen. Ja, verkligen. Han är stört skön. Ja. Men han är inte länge till. Har ni sett den där skatefilmen? Den är ju fake, men den är ju bra. Nej, inte så. Eller han står och snackar som man brukar göra. Så peace out och så hoppar han på en skateboard och skater iväg. Ja. Men det är fake, men den är rolig i alla fall. Men han gillar ju skateboard och så gillar han en annan sak och det är Metal! För att det var ju någon så här nyss typ Stefan Löfven var där och söp med dem. Och så var det någon finne där också. Ja. Det var någon så här Nordic Nation. A one day summit was recently held at the White House during which president Barack Obama welcomed leaders from 5 Nordic nations. Så på det är någonting om att Stefan Löfven hade gjort något skämt om typ så här, nu ska vi supa grabbar. Ja. Det var något sånt. Men i alla fall, i det här talet som man höll så... nej, men då gav han det så här... I wanna give a shout out to Finland! Yo! I'm gonna go on my skateboard, skate to Finland, listen to some metal! Come on, baby! Shake the booty! Det var det han sa. Ja, visst det. Han är svart. Ja, precis. Har du inte hört hans tal? Stereotyp, va? Yo! Ja, nej, men han var ju rolig som sa att han sa något i stil med att Finland har högsta densiteten av metalband per capita och dessutom var de väldigt duktiga på att styra landet och att han visste inte om det kanske hör ihop. Mm. Kan det höra ihop där? Kan det höra ihop? Mm, just det. Det som jag tyckte var roligt också stod här att han, det här var inte första gången som han refererade till heavy metal. Han har tidigare konfirmerat att han inte är
sångaren i Korn. Ja. Så det finns en video där. Jag vet inte om vi ska kika på den eller om vi ska bara ska lägga upp den på. Ja, vi måste ju, sajten. Vi måste kika för jag har inte sett den. Men jag är enormt äggad just nu. Enormt äggad. Ja, ja. I am not the lead singer from Korn. Feeling like a freak on a leash. Feeling like I have no release. How many times have I felt this? Nothing in my life is free. Is free. Sometimes I cannot take this place. Det är roligt. Ja. Det är kul. Den första tävlingen i vår podcasthistoria. Har Obama rätt? Och så ska vi analysera alla Obamas tal och se huruvida han hade rätt eller fel i det här sa. Så det finns en karta över Europa. Och kartan är då number of metal bands per 1 million people. Och det här är från maj 2016, så det är jävligt färsk data. Vilket land i Europa har mest metalband? Måste ju vara Finland. Jag är sugen på att säga Finland alltså. Jag går också på Finland. Du fegar alltså. Ja, det kan alltså per miljon skulle kunna vara Norge också, men jag tror ändå Finland. Ja, jag var också inne på att Norge skulle vara den som vi skulle utmana. Okej, är det era slutgiltiga svar? Ja. Ja. Yeah. Det är korrekt. Det är alltså alltså 1-1. Så det är 630 band. Number of metal bands per 1 million people. 630 stycken. Drygt en halv promille. Exakt. Så då måste man ju tänka att det också är ju fler än en person i varje metalband. Ja, i och för sig. Nej, ja. Ja, fast det är number of metal bands per 1 million people. Ja. Men då är det alltså två promille av befolkningen spelar i ett metalband. Typ, om det är fyra i varje. Eller 4-5. Ja. Precis. Ja. Yes, okej. Vilket land har då minst metalband? Per capita. Det är hela Europa nu alltså. Ja. Ja, men då är det... Och då är det lite så här... Vad är Europa? Ja. Det är jävligt långt åt öst som är Europa. På den här det där känns som att det är en deltråd om att det kanske är ett östland som är... Jag kan ju säga att Ryssland är ju med. Ryssland är med, okej. Ja. Jag tror Ryssland har gott om metalband. De har mycket aggressioner och sånt som måste ut. Jag tänker att det är svårt att få fram någon tillförlitlig statistik från Ryssland. De mörkar mycket metalband också. Jag har inte hört ett enda metalband från Ryssland. Jag tror att de mörkar med alla deras bra metalband. Ja. Jag tror ändå... Jag går på min... Ja, säg du först. Gut feeling. Frankrike. Frankrike. Okej, okay, Frankrike. Nej, det tror jag inte. Jag tror att de har för mycket. Jag vill höra lite varför skulle Frankrike ha så lite metalband? Vad är det för teori där? Ja, men jag vet ju... Jag kan ju känna till metalband från Italien och Tyskland och... Så tänker jag Polen, de är lite hårda, så de har mycket metal och sådär. England skulle i och för sig... Nej, för att de har Iron Maiden och hela den följaren efter det och sådär. Frankrike, de håller bara på med smörsång eller hiphop. Jag känner för dig till ett franskt metalband, men... Nej, jag tänker att det inte är någon stor scen i Frankrike. Okej. Okay. Jag tror... Jag har ett annat argument. Jag tror det är ett närliggande land. Jag tror Spanien. Att de har ju ännu lite soligare, det är lite så här varmt, de orkar inte riktigt ha den intensiteten som krävs i ett metalband. Okay. Och så är de så jävla nöjda med vädret hela tiden.
Du tänker att egentligen, ju längre söderut, desto mindre metaband. Mindre metaband. Ja, men lite så. Alltså, jag tror att ett gynnsamt klimat, det minskar ju drastiskt ration av metalband och punkband och sådana här hardcore. Och... Men det som jag tänker med Spanien är att de är nära förknippade med Sydamerika och där finns det ju mycket metalband. Ja, men det är så mycket droger och sånt och förtryck och sånt där. Ja. Nej, jag har ingen aning. Men nej, jag tror Spanien ändå. Okej, vad blir det här svaret? Minst? Svaret är, ni har ju båda fel. Joel är ju närmare. De har 65 och Frankrike har 69. Ja, det var fan. Så det är jävligt nära. Det är ungefär lika. Men det är Albanien som har minst. De har 4 stycken. Ja, vad det jag funderade. Jag var inne på lite grann att man skulle ta Rumänien eller något som är jävligt fattigt, för de har typ inte råd att spela i band. Hur många hade Rumänien då? Som var min sekundära gissning. De hade 18. Det var Turkiet låg väldigt nära Albanien. De hade 6. Så att Albanien och Turkiet utropar vi här med det sämsta landet i Europa. Men jag tänker så här, Albanien, vad har de för religion där? Är det någon sån där grekisk ortodox typ? Är det någon konstig? Det är väl Dr. Albansk. Åh! Ja. Religion. De spelar bara Dr. Alban och därför de inte har Men Turkiet, det är ju mycket så här muslimer och sånt och de får ju inte spela sån kristen hårdrock. Ja, alltså muslimsk metal. Ja. Ja, muslimsk. Ja, men lite så här arab. Det är ju som de här som du gillar, Hedrik. Ja, jag har några olika som jag gillar som har lite sådana arabiska tendenser. Nu vart det 0-0 här. Så det är fortfarande 1-1. Mm. Okej, vi har en tiebreaker här. Sverige, på vilken plats hamnar Sverige då? Eftersom vi kommer från Sverige så kan det vara roligt att veta. Mm. Vilken plats, alltså i alltså... Från Finland är etta, så att säga. Finland är etta och Albanien är typ, ja, inte vet jag. 20, 22, 25, inte vet jag, något sånt där. Men var någonstans ligger Sverige? Ligger de på 10:e plats eller 17:e plats? Nej, jag tror inget av det. Jag tror Sverige ligger på 5:e plats. Så. 5:e plats, ja. Ja, jag tror på 4:e. Aha. Det, ja. Det stod mellan 4:e och 5:e för mig. Ja, jag tänker att Norge ligger före och så Finland. Och så är det säkert något land som man inte har tänkt på. Typ Polen eller Tyskland eller Sri Lanka. Typ så. Sri Lanka. De nyligen blev en del av EU. Vatikanstaten. Nej, ni har ju båda fel. Men däremot så hade ju Hedik och närmare. För Sverige ligger faktiskt 2. Jaha, före Norge. Ja. Rocken. 428. Hur många har Norge då? Ja, det är ju nästa fråga. Ja. Okej. Det är en utslagsfråga. Nej, men det är ju fortfarande lika. Ja, jag trodde jag var närmare. Nej, Joel var ju väl närmare på Spanien. Ja, så att jag trodde det var sista frågan, att det var utslagsfrågan. Nej. Okej. Nej, men då tror jag Norge, för då det, har de... Stopp. Okej. Det här blir intressant, för om man tänker Norge, då tänker jag på black metal. Och där är det oftast en eller typ 2 personer i bandet. Va? Och en ser till finkan. Jag visste inte att black metal band var så små. Jo, det är oftast bara en eller 2 personer som är med i bandet. Det är nästan aldrig ett riktigt band. Så därför blir det lite så här. Vad säger du? Det är som ett Niklas band. Men alltså, ja, exakt. För att få rätt på den här, då måste man vara inom rätt 10-tal typ, eller? Ja, det tycker jag nog. Ja. Så därför blir det lite trixigt. Jag kan ju säga att Norge ligger ju ganska högt upp på listan. Men betänk då att det är en eller 2 medlemmar nästan i alla band. Ja, för det spelar väl ingen roll. Nej, det spelar ingen roll faktiskt. Det är antal band, inte antal. Ja. Jo, men om det är mindre medlemmar, då kan du starta fler band. Och Sverige... 428. Och sen ska vi se hur många Norge har. Mm. Ja, jag tror Norge har
357. 398. Nej, det var dåligt. Det var dåligt. Jasså. 299. Åh jävlar vilket hopp. Så att Joel var ju närmare där. Men Island, de ligger ju jävligt bra till. Va, tror ni att de mer eller mindre än Norge? Skynda dig att säga. Ni får, det, nu är det så här. Mer. Joel, då får du mindre. Tyvärr. Jag säger ju mindre tyvärr då. Hedik hade rätt. De hade mer. Ja! Så Hedik har två nu. Hur många hade de då? 341. Ja, det vill säga 30 band. Ja. Joel, du får en chans till. Om du chansar rätt nu, då vinner du hemspelet. Om jag chansar rätt så får jag två poäng som Hedik har nu. Jag får se dubbla poäng på sista frågan. Det är dubbla poäng. Jaha. För den är supersvår. Den är, oj, supersvår. Ja, allt eller inget. Det finns två länder som har 22 band och 122 band. Och de slutar på samma bokstäver. Alltså hur många bokstäver är det som är samma? Fyra. Så ett land är 22 och ett är 122. Vilka länder är det? Och vilket land har mer? England och Skottland. Och England har fler. Va? Va? Eller är det bara Storbritannien som ett land? Hur... Ja, det är ett land. Det går inte. Ah, okej. Okay. Jag var också inne på England för att sluta på ett land. Då tror jag att det är Tjeckien och Slovakien. Och att Slovakien är fel. Nej, det är fel. Joel, nu, om du sett den här, då vinner du. Ding dong, ding dong, ding dong. Det där är stressljudet. Ding dong, ding dong, ding dong. Eller vi kanske ska ha så här metalljud som stressar. Oh nej. Ding dong, ding dong, ding. Det blir inte lätt med det där ljudet. Men vad fasen. Nej, jag kom fan inte på någon. De ska sluta på samma fyra bokstäver också. Jag kom på några som slutar på samma fyra. Ja. Men jag har ju redan förbrukat min gissning nu. Eftersom inte Joel kommer någon. Man kan ju säga att de har krigat jävligt mycket historiskt. Alltså, både mot varann. Både i människokrig och i metallkrig. Jaha. Det måste vara Tyskland och England. Tyskland och Ryssland då? Ja! Ja! Men vem har fler? Tyskland har ju fler, givetvis. Ja. Ja, de har fler! Men nu, eftersom de fick så mycket hjälp så vart det lika. Vilka poäng för det där! Ja, man fick, så ni är lika. Så nu, utslagsfrågan. Nu är det hetsen. Det här tar aldrig slut. Danmark, de värsta jävlarna av dem alla. De har fött Lars Ulrich. Mm. Och då är frågan, nu är det snabbast svar. Är ni redo? Ja. Mm. Och ni behöver inte säga namnet, ni kan bara skrika ut. Borde Lars Ulrich dö? Ja! Ja! Hedik, du vann! Yeah! Nej, jag var ju före. Du är åt Lars Ulrich. Jag tror att du har delay. Va? Nej. Ja, vi kanske kan kolla måldomarna sen när jag synkar våra ljud. Så. Ja, precis. Exakt. Så då kanske vi är en ny vinnare. Oh, shit. Men det får ni veta på podd eller på hemsidan. Kan ni gå in och läsa. Oj, det här blir så spännande. På podcast.se. Ja, det här blir nagelbitar. För alltså, jag har ju ingen aning själv. Har jag så där långt delay, då måste ni ju tro att jag är dum i huvudet. Vadå tro? Vadå tro? Vi bojkottar här med Turkiet och Albanien. Och nästa, jag ska faktiskt eventuellt till Finland i sommar. Jag reser åt rätt håll. Då får du hälsa. Ja, hälsa metalband. Finns det något bra metalband från Finland förresten? Nej. Men Lordi är jättebra. Power metal som jag lyssnade på förr, typ som Sonata Arctica och sånt där. Aventasia.
det finns några riktiga som är bra. Nej, alltså jag har ingen metalbransch från Finland. Nej, jag lyssnar inte alla först där. Minns du att du fick ett uppdrag förra podden? Vad var det? Har du utfört Malå? Du skulle till systemet i Malå och stakeouta. Och se vad fan varför det var så jävla bra. Just det. Ja, jag köpte ett pack i munkar där. Ja. Satte mig utanför. Med en videokamera och en sån här parabol. Som, ja, just det. Så att man ska höra vad de säger. Och vad kom du fram till då? Varför blev de valda till världens bästa systembolag? Alla som jobbar där är tjejer och de jobbar nakna. Woho! Och det är i Malå. Hej Malå. Så att you do the math, om vi säger så. Raptor Command, a heavy metal tribute to Elon Musk. Elon, champion for the humanity. Fan vad mätta. Jävla. Och det kom gitarrerna också. Förstår ju bröderna hårdrock. Den är så jävla mätt, alltså det sprutar ur den. Det låter lite som Gamma Ray, ska jag säga. Och det stod faktiskt på hemsidan att de var inspirerade av Gamma Ray. Och Gamma Ray också sån här synt-grejer. Det är falsett sång också. Det är för jävligt. Ja, det här är ju fin metal. Det här vet jag flera kompisar som skulle gilla. Men jag undrar om de har gjort något annat. Alltså om man googlar lite på dem där Raptor Command, så känns det som att de bara har gjort den här låten. Jo, jag tror ju att riktiga musiker så gör det med en skojlåt. Mm, under ett annat namn. Ja. Ja. Ska vi gå ut med Hedik som möjlig vinnare av metal-tävlingen och Elon Musk som vinnare över världen? Precis. Och Raptor Command som officiell soundtrack-band. Precis. Mm. Jag tycker det låter så. Det känns som en fin och värdig avslutning på vår podden. Då säger jag ett försiktigt grattis till dig och segern, Hedik. Ja, vi får se. Jag tar inte ut något i förskott. Det är inte över förrän Axl Rose har sjungit. Exakt. Precis. Det är vårt nya motto här. Vad sa du? jag menar alltså, Hedik. Ja, men ni försvann. Jag hörde ingenting av vad ni sa. Vad sa du? Nej, jag sa att tystnaden talar för sig själv. Men det var ju 4G-tystnaden. Mm. Ja, var den från men, som den upplevs i Finland i urskogen. Det är hipster-grejen. Att man faller för det som är svårtillgängligt. Ja, ja, precis. Det är det som är bra. Det var, var hipster. Den ölen var hipster innan det fanns hipster, känns. Precis, den var hipster på 1700-talet. Exakt. De gick omkring med konstiga frillor. Konstiga frillor. Ja. Konstiga frillor och konstiga kläder. Det enda de inte hade var hipstersrägg. Precis. Men hur hamnar vi här? Skulle vi inte gå vidare någonstans?
Hur går vi vidare? Jag vet inte. Hur går vi vidare från det här? Någon som är sjukt ohipster, det är AC/DC och Axl Rose. Ja. De har skapat ett nytt band, Anti-Hipster Religion heter.